Ni kör förbi Italien, ni svänger inte in i själva byn och så fortsätter ni bara, håll bara under huvudvägen och sväng inte av någonting. Du fyller fan ingenting, va? Var det så? Hur gammal är den? Den är ett dygn. Då ska jag bege mig nu till båten. Jag har varit och rekat ett ställe vart det inte var så mycket snö så jag far till att börja med. Jag kommer att fara ungefär 4 kilometer kommer jag gå. Kan du kort berätta vad du nu ska göra det närmaste året? Det närmaste året ska jag leva med renarna i kåta under ett år. Allting blir mycket svårare när man är ensam. Förut var hela familjen med och de har ju många familjer kanske bredvid varann också. Så det är mycket som är, blir svårare. Stora bilvägar med järnvägsstängsel och sånt, hur ska vi passera dem som gammalt? Så jag vill ju belysa problemen samtidigt som visa möjligheter med att bo som förr. Vi ser vad som händer. Kanske man är en pionjär i det här. Kanske alla bor nästa år i skogen. Det ska spelas in en dokumentärfilm under ett år. Så. Ett år kommer jag följas i skogen, men jag har inte satt ett slutdatum ännu. Utan det är på obestämd tid ännu hur länge jag ska bo. Men jag börjar med ett år i alla fall.